Hej allihopa, jag hoppas att ni mår bra och att ni ser fram emot att följa med under en mysig hösthelg. Vi har precis kommit hit till Ängby, det är fredag kväll, vi ska på restaurang. Ja, ja verkligen, för vi ska nämligen fira att Kristoffer har sålt sin lägenhet, jag har tagit körkort. Så nu blir det en god middag och sen åker vi hem och kollar på film. Ja, ska vi gå? Ja, vi ska gå. Vi har faktiskt en tid att passa. Ja. Vi har tid klockan, vad var det? 18:45. Ja. Så ni får hänga med. Say something like you love me and make my day like you always do. Like you always do. Vi har precis åkt ut till mina föräldrar, lånat bilen här som ni kan se och ska in mot Ikea. Det här är då första gången jag kör själv. Kolla, vi står bra. Tror jag. Vi är framme på Ikea. Kristoffer checkar parkeringen, kollar att jag står lagligt. Var det bra? Så där när vi är framme, det är ett jättebra att köra. Och anledningen till varför vi är här idag är för att Kristoffer främst ska köpa sängben, kanske en datorstol och lite annat. Och jag också fått inte missa mamma och pappa på saker som ska inhandlas. Så jäklar drar vi in på Ikea. Jag har hittat drömköket med köksö här, superduppermysigt. Lite en kamin där också, lite ved. Och det här var ju nästan ännu bättre. Alltså gud vad mysigt. Oj. Vad jättefint. Har vi lokaliserat sängbenen? Det blir nog någon av de där två. Det är bra. Ja. Vi har kommit ner till köksavdelningen nu. Det här hittade jag. Jag älskar såna jättestora, tunga, maffiga skärbrädor. Supersnyggt. Här finns det ännu fler. Och så här mörkbrun älskar jag. Här har vi en matta i min stil. Supermysig. Det är nästan så jag blir sugen på att köpa en, Kristoffer. De här var jättefina. Tänk att ha den här i vardagsrummet under soffan. Mm. Jaha, ja, men det, ja, någon dag. Men det kostar lite mycket för min budget efter körkortet. Vi är för övrigt på jakt efter badrumsmatta. Men jag tyckte att Kristoffer skulle ha den här. Alltså, den är jättestor. Ja, men den är mindre. Fast den är kanske för stor. Alltså den är mindre än den jag kollade på nyss. Här var det ännu större såna här mattor. Alltså jag älskar de här. Men jag får låta dem vara för nu. I framtiden kommer jag tillbaka. Då har vi letat badrumsmatta här. Tyvärr finns det inte beige kvar. Det finns bara vita, rosa och grå. Och beige är det som är inredningen hos Kristoffer. Så det gick åt helskotta. Fast det vita kanske är fina. Ja, det vita kanske funkar med porslin. Ta en vit. Ska du köra på såna här då? De ser ju mysiga ut. Och nu hörni, nu kommer vi in på det som jag är här för. Nämligen de här påsarna. Det är bildäckspåsar tror jag från början. Men man, ja, jag tror att de marknadsfördes som det i början. Men jag tror att många har börjat förvara i dem. Det vill säga jag. Och många med mig. Så jag ska nog ha två såna här till mina sommar/vinterkläder. Här har vi nästa inköp. Och Kristoffer, en liten skrivbordslampa. Trevligt. Mm. Kolla vad mysigt. Halloween-tema. Gud vad fint. Här har jag hittat aspskog och vad heter den här? Enstaka som jag måste dofta på. Var det enstaka? Verkligen kära. Oj, jag spelar till och med. Det var så starkt. Gud vad god. Mm. Verkligen så Halloween-godisdoft. Kanel, det är pumpa kanel. Gud, jag vill nästan köpa det, men jag ska inte göra det. Jag har så mycket doft just nu. Och jag har så mycket höstdoft just nu, så jag ska inte göra det. Men supergod, verkligen tips. Så, ska vi in på ta självlaget. Så där, pålassat med en sån där stol nu då. Då har vi kommit fram till sista facket, fack 3 här med sängbenen. Frågan är, ska du ha silver eller svarta? Silver. Yes. Eller? Ja, alltså ta det som du tror passar bäst. Ja, det blir väl bra. Wow, jag hittar pepparkakshus här. Jag ser årets första julgran. Vad mysigt, Kristoffer. Det är 1 oktober. Jag vet, det men det är jättemysigt. Jag älskar julgranar. Alltså, det känns
verkligen ovant att jag har ett körkort och bara får köra vart jag vill. Väldigt trevligt. Kristoffer har precis lämnat vagnen. Jag ska hitta bilnyckeln här. Och så ska vi då först till Kristoffer, lämna grejer. Kanske bygga ihop solen, sa du, nu när vi ändå är två. Och sen ska jag tillbaka och lämna bilen. Ja. Och kanske ta en fika med mamma och pappa. Det är ändå lördag idag. Vill du åka till Max eller? Ja, jag har ju haft, ser inte Kristoffer här. Jag har ju haft som en liten sån här grej att jag, när jag tar körkort, vill åka till Max genom deras drive-thru och bara beställa... Ja, men någon milkshake eller någonting. Du kanske är mer hungrig. Ja, jag är mer hungrig. Vi kan äta också om du vill. Ja. Och så länge jag får åka i drive-thru efter det. För det har jag velat göra väldigt länge. Då ska vi in på Max. Visit. Kristoffer var jättehungrig nämligen, så vi kör en liten måltid här. Jag kan ta en liten cheeseburger eller någonting motsvarande bara. Vill du inte ha en hel måltid eller? Nej, jag är inte jättehungrig ännu. Det fick bli en dream shake choklad att ta med istället för att vara så jäkla lång, vad heter det, sån här drive-thru, drive-in kö. Ingen drive-thru idag inte, men då har jag min lilla. Sådär, nu har vi lämnat av de här grejerna som Kristoffer ska ha hos sig. Men jag hade varit hemma här hos Kristoffer, det är väldigt tomt nu för flytten. Det är så jävla tomt efter att all inredning försvann. Ja. Det är bra att jag har köpt mer grejer när jag ska flytta. Ja, precis. Superbra. Smart. Så att nu, den här kassen ska med, för de här påsarna skulle jag ha. Ska vi testa att öppna den här stolen då? Ja, det kan vi göra om du vill. Ja, bara ja, se. Vi testar. Just det här är ju soffan som jag ska få till mig. Väldigt, väldigt stor och trevlig och härlig. Men jo, vi skulle väl bygga upp den här nu. Ja, det blir bra. Eller i alla fall kolla att den är... Att jag kan ligga i hörnet där, mitt hörn som jag suttit. Ja, precis, när du är hos mig, ja. Jättebra. Det står väl specifikt användning för sån där packat här. Det är det här betyder. I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win it, sometimes you lose it. Sometimes it calls you right in the moon. Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head. Det här klarade vi faktiskt på 20 minuter. Vi ska slänga det här, men vi åker i alla fall till mina föräldrar nu. Vi, alltså. Men vi ses ju sen. Ja, vi ses sen, men bara vi åker till mina föräldrar, ja. Och du åker till mig. Jag skjutsar Kristoffer en liten bit, för jag ska ändå åka förbi mig, typ. Försiktigt. Jag ska köra försiktigt, ja. Hejdå! Nu har jag precis släppt av Kristoffer och ska åka ut själv. Herregud, jag har inte åkt någonting själv än så länge, så det här blir spännande. Man always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never. Hej, hörde jag kaffe? Ja, jag är hemma hos er nu. Ja. Nu är kanelbullen. Nu är kanelbullen, trevligt. Jag har redan ätit upp många. Jag är på första här och en kaffe till. Mysigt. Mycket bra. Mycket bra. Hej då. Nu ska jag skjutsa mamma här. Ja, första gången. Första gången. Ja, spännande. Nu kommer jag och tanka på järnvägen, för det är billigare idag. Det imorgon, då kommer det kosta en, vad var det, va? En krona mer per liter. En krona mer per liter imorgon. Får man passa på. Nej, här ska vi passa på. Stortankas. Ja, nu ska vi stortanka. Vi storhandlar, mamma. Nu stortankar. Ja, 30 spänn om naturen. Ja, ja. Hej då. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej, hej. Mamma ska nämligen köpa lite grejer in i stan. Ja, precis. Så passar jag på här. Come back to my old hometown. Picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Det står lagligt. Så det är lagligt på din sida? Ja, det tror jag säkert. Vi tittar. Oj, vad snyggt. Det är perfekt här. Nu ska vi handla. Nu ska mamma handla. Jag är bara chaufför. Jag är strax hemma. Jag fick en jättefin lampa för
förresten väldigt, väldigt mysig. Pappa hade hittat den och tänkte på mig. Utöver den här lampan så fick jag ju också 4 stycken såna här jättetrevliga glas som man kan dricka bubbel ur. Jag har ju inga såna här riktiga i glas, utan jag har ju bara såna här formade glas. Oj, nu vänta. Insekter. Men jo, jag har ju bara såna här i plast, såna här som är just den här formen. Så såna fick jag. Och sen så skickade hon också med lite kanelbullar, för de hade så himla många tydligen. Och lite juldekoration. Och jag hade nämligen hittat de här, de hade redan egna som de kommer använda. Så de här två var, ja men över, så de fick jag. Jättesöta verkligen. Så som julstjärnor, så de tänker att jag sätter upp när det väl är dags att julpynta, vilket det är ganska långt kvar. Men jag ser fram emot att de har jag till mina fönster. Gud vad trevligt. Och den här köpte jag ju på Ikea. Och det som jag tänker att jag ska göra med den här, jag vet inte om jag sa det, men det är ju att lägga mina mina sommarplagg. Nu när det är höst så ska jag då packa ner somriga plagg som inte jag kommer använda i vinter. Och sen när sommaren väl kommer nästa år så ska jag packa ner mina vintriga plagg som jag inte riktigt använder nu på sommaren. Nej, alltså, ja ni fattar. Så jag kommer då ha liksom en påse där allting som bara ligger. Kristoffer är förut ner och handla mat nu. Han var jättesugen på någon slags chorizo-pasta tror jag. Så det skulle han ner och handla chorizo till. För vi hade allt annat förutom just chorizo. Jag känner jag kan inte prata idag, helt slut. Jag ska testa min lampa nu i alla fall. Jag vet ju inte riktigt vad det är för, alltså hur lampan är i den. Jag hoppas att den är väldigt gul och varm och sådär. Men vi får se. Okej, är ni redo? Den är inpluggad. Men gud vad gullig, det här kommer bli perfekt liten arbetslampa när jag sitter med min bullet journal och sånt där. God morgon, jag har precis tagit en varm dusch, skrubbat kroppen, lagt en ansiktsmask, dragit på mig mysiga kläder och nu jäklar, oj nu jäklar är det dags för lite Netflix och lite planering och även en stor vattenflaska. Jag har såklart tagit en varm kopp kaffe, en väldigt, väldigt stark kopp kaffe den här morgonen också. Men trots det känner jag mig lite trött, så jag tänker att jag ska bara spendera den här dagen med att planera, ladda om inför nya veckan och köra min reset-rutin. Och jag vill jättegärna visa upp min reset-rutin för er, men jag tänker att det vill jag jättegärna göra i en separat video, så ifall ni vill se den får ni jättegärna, jag vill trycka stort tumme upp på den här videon eller bara lämna en kommentar så att jag vet det. Och så tänker jag att jag avslutar videon här, för att jag kommer inte göra någonting idag. Jag kommer att ha en extremt lugn och mysig och ohändelserik söndag. Så tusen tack för att ni har tittat. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och jag hoppas också att vi ses i fler såna här helgvideor på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om er. Oj, vilken karavan. Kommer på båtar och grejer. Så det här har jag med. Har du visat Ikea? Nej, men det är också vitt överallt. Det är kameran är trasig liksom. Det där går inte. Det är för tjockt. Ja, men det är grejer och så har de säkert en... Nej, det var inte en extra låda där. De var... Oj, oj, oj. Det här är inte så bra. Jaha, man tar loss den här. Jaha!